Jag är i läggan. Nu är det i slutsporten här, hörni. Jag tänkte visa er badrummet. De har kommit så jäkla långt. Kolla här, va. Alltså. Hörni. Nej, men det här kommer bli så snyggt. Och de kan jag så här. Ja. För att ni ska se lite bättre. Nu håller han på och sätter upp här. Det här handfatet och skåpen här. Problemet är va att vi hade ju tänkt att sätta krokar här och ha handdukar här. Men i och med att badrumsväggen här, den här glas, inte väggen men glasdörren här, den kan man inte öppna hela vägen, utan den kan man endast öppna dit. Så jag vill ha så mycket utrymme som möjligt här för att man ska kunna öppna dörren så mycket som möjligt. Så därför är jag tvungen att trycka in handfatet så långt som möjligt. För sen ska de här rören här ner också. Så vi tänker att vi sätter handdukar där istället. Vad tror ni om det? Och det här blev ju så snyggt. Jag ska zooma in här. Alltså de har verkligen gjort sånt bra jobb här. Och för så där snyggt. Alltså jag älskar det här. Det här kommer bli alltså otroligt snyggt, hörni. Och sen här bredvid då kommer det vara högskåp här. Med trä tror jag. Ribbat trä från Wood on Wall. Och här inne ska jag ha då tvättmaskin och såna här saker. För det vill jag verkligen ha i min lägenhet. Jag vill inte gå någon annanstans och tvätta och grejer. Kolla, nu har jag satt dit den här också. Hur nice. Åh, det kommer bli så snyggt. Och här ska din spottar också. Överallt, spottar. Överallt. Och sen till köket nu då, hörni. Det har ju varit lite... Du är alltid med i bakgrunden och bara nej. Det är verkligen lugnt. Det har ju varit lite strul med köket som ni har förstått här på mina videos. Det har blivit lite strul. Men nu är ju mycket uppsatt i alla fall. De här är ju fortfarande fel. Jag ska inte ha sånt här ribbat glas, utan jag ska ha vanligt slätt glas. Så där ska vi beställa om nu så vi får hem det. Men mycket är ju ändå fixat liksom, att jag ska visa er. Här är ju de, och tyvärr så fick vi också ett vitt skåp. Jättekonstigt. För vi har ju beställt 3 i trä och så kom det ett i vitt. Så det var ju konstigt, men det får vi ha där nu. För imorgon, nej på torsdag, idag är det tisdag. Övermorgon så kommer de och mäter köksbänken. Och den ska ju som sagt vara liksom... här och hela vägen upp och runt omkring. Så de måste hit och mäta den, så vi var tvungna att sätta upp köket liksom för att de skulle kunna mäta. Så då fick vi sätta upp den där ändå, även fast den kommer att bytas ut sen, för så där ska vi inte ha. Och som sagt, jag ska inte ha sånt här glas, utan jag ska ha vanligt slätt glas och inte sånt här ribbat glas. Så det blir lite fel också. Här inne kommer ju vinkylen stå nu här. Supersnyggt. Och de här var ju alltså så snygga och snyggt i golvet också. Och nu har de satt upp här också. 2 stycken skåp. Så ser det ut. Sen ska ett tredje skåp in här också. Ja, okej, det är ingen fara. Och sen så kommer vi ha överskåp här också. Oj, här. Nu borrar de lite, så jag hoppas att ni hör vad jag säger. Så överskåp där. Ett till skåp. Här har satt lite stuckatur också nu. Nej, hörni. Så himla snyggt. Här står ju min vinkyl, hörni. Och den här vägde alltså 100 kilo. Alltså jag och Elin var här och bara, men gud, vi ska bära upp den här. Och så stod det 100 kilo. Så vi bara, nej, vi får ringa någon. Så Elin fick ringa hennes kille. Jag fick ringa min systers man. Och de kom hit och bara upp den här åt oss. Alltså, eller åt mig. Så snällt av dem. Men 100 kilo, fattar ni? Sen måste jag ju verkligen visa er de här handtagen som jag har överallt i köket. Hur gulliga. Så här ser det ut nu, kylen. Jajamän. De här handtagen var verkligen så fina till köksfärgen. Så fint. Frys. Jajamän. Och snyggt i golvet blir det också. De här handtagen är alltså från Beslag Design. Och de ska ju vara överallt. Alltså här på, de ska vara här på också. Och sen så har vi beställt nu en diskho som liksom är lite champagnefärgad också. Så det ska liksom matcha i färg, va? Alltså badrummet blir ju krom, men här blir det mer mässing. Undrar om det blir snyggt. Jo, det blir jättesnyggt. Men det här stör mig på. Jag vill bara ha den rätta och de rätta glasen bara. Man vill inte att det ska bli klart nu.
Nu har jag burit klart allt. Det här och det här. 280 kilo. Herregud, säger jag bara. Hur kan man boka en köksleverans till dörren? Hur? Jag åker till Spanien om typ 3 dagar, imorgon en livepodd. Sen åker jag till Spanien, så jag har behövt flytta ut den gamla lägenheten där jag och Nick bodde. Och flyttat in idag i lägenheten, men den är inte klar, så det känns typ ändå okej att jag åker till Spanien. Och liksom så här, för de har lite kvar att göra, men jag vill bara visa er hur det ser ut nu. Och alltså nu, alltså det har kommit, det har gått, jag menar det har gått så långt med alltihopa och det är... Nej men det känns så jävla sjukt att det här typ är snart klart. Och när jag kommer hem så kommer det verkligen vara klart. Förutom typ bänkskiva och sånt där. Det kommer vara lite grejer kvar. Men jag tänker att jag visar er lite hur det ser ut. Vi har precis burit upp en ny vinkyl. För den som jag hade hade fel dörr man satt på fel sida. Så nu har vi precis fått hem den sidan där det ska vara. Och jag fick ringa hit min systers man och min kusin Douglas. Ni kanske lyssnar på podden, för han är med i podden. Han var med 2 gånger. Men de fick hjälpa att bära upp den här fram, den väger 100 kilo. Men nu ska vi se hur det ser ut. Nu har hon målat klart. Och nu har jag tagit så här vidvinkel på iPhonen här. Så det kanske blir lite dålig skärpa. Men så här ser det ut. Alltså den här färgen blev magisk. Och jag kan lägga in färgkoden här till er som... Undrar vart den kommer ifrån. Den kommer från Nordsjö. Och de har liksom putsat den här och gjort den så fin. Så nu kan jag ställa in lite ljus och grejer. För tyvärr funkar inte den här. Men det slimmar så ljus och gör en liten låtsasbrasa här för jag göra. Nu är ju inte elen igång här. Så jag kan tyvärr inte visa hur det ser ut. Men spottarna sitter på plats förutom en som saknas. Och annars är det typ klart. Här dock ska vi sätta ett skåp av något slag. Kanske i trä, kanske mörkt, jag vet inte. Och sen duschväggen här och den här dörren i glas kommer sättas här. Alltså det här är ju så fantastiskt. 2 små spottar här, alltså så snyggt. Och här, hallå! Det är så smutsigt nu, men alltså det är så mycket plats här. Alltså jag får plats med otroligt mycket. Ni ser ju hur stora spegeln är. Och här är det också, det kommer få plats med... Alltså allt, jag har så mycket badrumsgrejer så jag behöver verkligen så här mycket plats. Nej men så fint. Och sen vardagsrummet. Det behövs städas lite här men kolla. Färgen blev magisk. Och så snarare såna här som matchar, men det tror jag att jag visade i förra videon jag spelade in när jag var här. Stuckaturerna blev så bra. Den här ska rengöras lite för den är lite smutsig. Men det här blev jättefint. Jättefint. Och sen vet ni vad, min spegel kom igår. Alltså kolla på den här. Toodaloo. Den här hörni kommer från AA Glas. Jag har sett att typ alla beställer från dem. Så fin. Jag ska göra vidvinkel igen. Alltså kolla. Här kommer jag göra många samarbeten hörni. Alltså här ska det fotas. Hur fin är inte den här? Fantastiskt. Fantastiskt, alltså det är så fräscht. Allt är nytt här inne, allt är så fräscht. Sen sovrummet, sista rummet. Ta-da! Den här väggen har vi faktiskt inte fixat till. Och det är för att vi kommer sätta garderober här hela vägen. Och liksom trycka in det emot, så det fanns liksom ingen mening med det. Men
De råkade sätta stuckatur här högst upp. Så där ska vi också ta bort när vi får garderoberna och sätta där på garderoben istället. Det ska inte riktigt se ut så här. Men jättefint här inne också. Så här ser det ut. Jag är så nöjd med den här väggfärgen. Alltså tänk vad jag har hållit på. Och golvet också. Tänk vad vi har hållit på med det här. Och bara, gud vilken passar och vilken passar inte. Och nu är det klart och det blir så här fräscht. Och så här fint. Alltså jag älskar det. Som sagt, jag åker till Spanien på måndag. Men sen så kommer jag hem och då kommer jag kunna njuta av det här. Till fullo. Nästan till fullo. Det är inte riktigt klart. Men alltså titta på det här. Wow!